Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Vi har ju kört Norrland. Vet du vad, jag kommer bara låta det här. Jag kommer låta det här kanske gå i speed. Eller jag, vet du, nu pratar jag som att det är jag som ska klippa igen. Men ja, alltså jag skulle kunna tänka mig att klippa den här vloggen faktiskt. Det var så länge sedan. Där jag tycker att det är lite kul. Tror jag kommer absolut inte tillåta att det kommer vara en video där jag sitter och berättar vad jag sminkar mig med. Men nu jag använder i alla fall Luminous CC Cream. Jag blandar färgerna tan och medium. De är ganska ljusa i färgerna. Alltså jag är ju väldigt ljus. Jag har inte använt Tan Rebel eller någonting just nu. Det borde jag göra. Men ja, det har jag inte gjort. Det är därför jag kan ha de här CC creamsen, men jag älskar dem. Okej, men nu kanske det kommer börja gå snabbt på den här videon. Det vet vi inte. Men det kan ju vara så att det går snabbt nu. Och då ska jag sluta prata. Och det är så. Vad bra färg! Men det blir bra. Men ni kommer också bli arga av att ni är, hur fan går du då tan typ? Alltså jag har färgen light också. Gud, försvara mig typ. Ni var så här, vi har inte sagt någonting. Okej. Okay. Egentligen så borde jag inte sminka mig så mycket, i alla fall här, som ni har sett att jag har haft problem. Jag har perioral dermatit nämligen. Är någon som vet det? Det skulle gå fort, varför pratar jag? Ja, nu pratar jag 3 minuter. Jag tänker att det är bra med mycket material bara. Fast jag tror att den här vloggen kommer bli lång typ. Får vi se, jag kanske börjar klippa i bilen en dag. Torbjörn älskar ju att köra bil. Jag älskar också att köra bil, men jag så här vet att jag kommer köra så jävla mycket bil sen. För att Torbjörn är med 2 veckor till typ, 1,5 vecka till. Och sen kommer det en annan komiker som är med i typ 1,5 vecka med mig. Och sen så är Torbjörn med sista stoppen i Stockholm. Men ja, så det kommer bli bra. Hejdå! Eller jag fortsätter filma kanske. Jag tycker att det är lite kul att få prata så här. Bara, men också, men gud, är du inte trött på att du pratar hela tiden? Det är så podd och grejer, jag vet. Men jag tycker att det är kul att prata i alla fall. Jag återkommer, jag blir stressad av det här. Det känns som att jag, nu ska jag fokusera på rätt saker. Ni kommer säkert bli arga också på att jag använder min hand som någon slags grej. Men jag vill bara säga att jag har tvättat mina händer väldigt noggrant innan. Gud, varför blir jag så rädd att folk ska säga till mig om saker? Jag bryr mig inte. Men det är bara att jag orkar, alltså YouTube är ju sånt klimat lite. Folk blir såhär, ja. Nu använder jag mig utav. Först använder jag mig utav en concealer från Luminous som heter Blur Longwear Concealer. Använder jag där. För den är väldigt, väldigt, väldigt ljus. Det där är färgen medium. Sen har jag min favorit concealer. Som är Max Studio Fix 24 Hour Smooth Wear Concealer. Vad kort namn, men den är typ slut. Det tycker jag är trist. Men så den använder jag under ögon och lite så, och sen här där jag har då mina problem. Vad ska jag egentligen inte heller göra, men det gör jag. Så nu ser jag ut som bara ett jävla, en målning av Picasso. Men kul att vi äntligen gör den här vloggen. Vi har ju lovat det här i, det är 1 år sedan vi lovade att vi skulle göra den här vloggen. Ja. Vet du varför jag är rädd för att när man så här filmar sig själv när man sminkar sig? Varför pratar jag som att det är en du-person? Det är att folk kommer att säga, du gör så mycket fel. Och då kommer jag säga så här, ja, det kanske jag gör. Men det här är det som funkar på mig. Stäm mig. Alla gör väl olika. Man känner väl sitt ansikte olika, tänker jag. Mm. Nu kanske det går fort igen. Det vet man inte. Fly me to the moon. Jag ska säga en sak. Jag hatar highlighter. Jag tycker att det är vidrigt med highlighter. Jag tycker att det är så jävla fult. Men någon som är en fin highlighter ska jag visa. Varför ser du som att jag har bara ett streck här? Det ser inte ut som det är. Kameran, ska jag köpa en bättre kamera? Den här från Lumine, otrolig vill jag säga. Den heter Instant Illuminizer. Och den här är också otrolig, Liquid Bronzer. De är gulliga, de är söta. Det här är min favoritprodukt. Det har jag sagt om alla produkter, men eller egentligen så är väl alla de produkter som jag använder är ju min favorit. Jag bara duttar på den här. Ja, vi ses. Nu är det 11 minuter nu. Vi ses snart när jag är klar. Hej då. Så
Nu är jag klar med hår och smink så att säga. Jag vet inte vad klockan är, jag måste kolla det. Här har jag då en fläck. Nu ska jag packa klart allt tänkte jag. Och sen åka antar jag. Vi hörs i bilen nästa gång tror jag. Eller när bilen kommer. Hejdå! Nu är jag utanför Torbjörn och väntar på att han ska komma. Hit hans, där står hans kända moped. Jag har också fått en, jag ska öppna, men det kan vi göra sen. En iPad som jag ska med mig nu under turnén och greja. Så nu håller Torbjörn på och låser sin moped. Jag vet inte vad han gör. Han åker ut och åker nu på den där borta. Jag vet inte vad. Vad han gör. Han tog en tur bara nu med mopeden. Eller? Jag har vloggat så mycket idag. Och jag kollar fel också. Jag kollar inte in i. Men det är för att jag är vindugd. Vad ställer han den nu? Han ställer den uppåt helvete. That's weird. Han kommer i tid i alla fall. Klockan är nu 12.02. Så han kommer i tid. Hur springer han där borta? Ja. Har du vloggat? Nej, jag har glömt. Jag har inte hunnit. Jag har verkligen inte hunnit. Alltså men det är lugnt för jag har vloggat så mycket. Jag har strukit alltså 12 skjortor typ. Aha, men det finns ju stryk på tätt. Ja, men de har inte ånga. De har inte ånga i sig. Så att då blir de inte men jag har vloggat jättemycket. Jag har bra, vloggat när jag sminkar mig. Ja, du är jättefin. Tack, tycker du? Jag måste köpa en rak hyvel. Ja, men när jag sminkar mig så har jag visat lite på Har du fått fokus på dem? Bara så att du fått så... Jag vet inte, kanske. Okay. Och sen har jag berättat om att du är dålig på att komma i tid. Fast klockan är 12.03. Ja, ja. Men klockan är 12.03, vi sa 12. Jag vet. Ja. Men, och sen har jag berättat att jag har vloggat i alla fall. Alla som ser det har redan sett det. Men tack för att du sa. Och sen satt jag och sa såhär, och sen jag ville att det skulle bli snabbspolning när jag sminkade mig. Så jag satt och sa, här kanske det är snabbt. Och så var jag bara så. Vet du vad, den här vloggen. Ska du hålla? Det viktigaste är att det blev en vlogg, kan jag känna. Och det är ju alltså, vi har ju lovat det här nu i Sen förra september typ. Ja. Ja. Men jag tyckte det här var ett alldeles utmärkt tillfälle tycker jag att vlogga. Och jag tänker att det får vi sträcka sig över några dagar. Vi kan inte klippa varje dag. Om vi sträcker sig över några dagar nu. Jag tänker att när vi sitter i bilen så kan man sitta, alltså den som inte kör kan sitta och klippa lite klitsta. Ja, just det. Och du älskar ju att köra också. Ja, vet du vad? När som helst så kör jag. Ja, när som helst. Ja. Ja, men jag var så länge sedan jag körde. Jag ska kunna tänka mig att köra till början. Det är klart du ska köra bil. Och sen så kan vi, nu ska jag in på den där mattan. Ja, då måste du köra rondellen runt och sen så tillbaka. För det är infarten här liksom. Ja, jag får inte köra in där. Nope. Det är röd. Åh, jävlar. Ja, nu är det. Den är lite skitig. Det bästa med det här ska bli när du kör rondelle faktiskt. det är det bästa med Johanna, när hon kör rondelle. Tycker du att jag är dålig? Kör! Så brukar du säga. Jaha, gud, jag trodde du menade på mig. Nej. Men nu måste jag komma in här. Ja, och det är klart, det är jättebra. Så ja. Fan vad bra. Men vet du vad, vi ses igen när vi är inne och köper korv. Hej. Ja, hej då. Vi köpte korv för väldigt länge sedan. Ja. Det är väldigt länge sedan vi köpte korv. Men vi har väl filmat lite? Nej, jo, jag filmade att vi lyssnade på Nico Nilla. Aha, okej. Okay, och vi åkte förbi Vättern. Ja. Vi filmade vi inte heller. Jo, du la upp på stories. Och jag tror att det är ganska långt mellan hotellet och långt. Är det? Ja, men det är så kanske 5 minuter gånger eller vad. Till teatern. Vi ska ju vara på en teater för första gången. Teater! Jag hoppas att det är riktigt teater. Är det det? En teater? Ja, Jönköping teater. Annars är det så. Congress Center. Just det, ja. Så konferensen. Arenor. Ja. Och det är likt. Men idag är det en teater. Teater. Jag älskar teater. Jag älskar teater. Vi kan filma på hotellet sen. Ja, vi ses på hotellet. Hej! Nu är vi framme. Och vi ska hitta ingång. Där är en ingång till hotellet. Där måste det vara. Ja. Nej! Trappa! Ja, vi måste tack snälla! Hej! Hej! Vi ska checka in om det går bra. Då har vi checkat in och jag ska parkera om bilen. Vi har inte visat bilen i vloggen. Det är kanske dags att visa bilen i vloggen. Det är då... internt är det här polisbilen såklart. Här är den. Wow! Johanna tycker att det är lite pinsamt när vi åker in i stan. Och hon var väldigt tydlig, jag vill inte ha mitt ansikte på den.
Oops. Wow, front view. Förbi kyrkan skulle jag. Och farbror, titta dig för när du går på gatan. Men håll i styret. Det är en farbror, jag kan inte filma, men det är en farbror som går väldigt roligt här nu. Han går, va? Hur ska jag få plats? Så, bra. Uppdatering. Jag är på hotellet i Jönköping. Helt vanligt hotell, jag har liksom lagt mig raklång i sängen. Nu framme på hotellrummet, first impression. Säng, här. Åh, först, det är liksom, det är en dubbelsäng. Men, och det är liksom inte emellan här, det är inte så för så par som håller på och ska skilja sig att de så kan dela på dem. Det kommer Johanna också tycka om. Blev positivt överraskad för att i typ varje hotell när man bor där så får man alltså två enkelsängar bredvid varandra och inte dubbel. Men den är dubbel. Vi hörs sen kanske när vi är på väg till teatern. Gud fy fan vad dåliga vloggare vi är. Jag har faktiskt vloggat mest. Nu ska vi gå och besöka Johannas hotellrum. The 24 questions. What's your name? Ska vi om? Nej, nu vi kör nu. Okej. Okay. So yeah, what's your name? Johanna Nordström. Okay, so in English? Yeah. Okay. What's your dream boyfriend like? Funny. Funny. Tell me about your apartment. This is my place. Men du, är det här sviten? Nej. För det stod sviter hitåt. Nej. Jo. Jag trodde att du hade fått en svit först. Nej. För det var så takbjälkar alltihop. Ja, men ditt rum var fint. Visst var det läskigt att det stod Johanna Nord, att det stod ens namn där? Ja, men vet du vad som var kul? Nej. Som jag har sagt nu. Har du vloggat? Dubbelsäng! Ja, jag sa det också! Dubbelsäng! Jag sa också, där kommer Johanna tycka om. Vad hände med 24 questions? Ja, so... what's your family gonna be like when you're growing up? I'm gonna have... I'm gonna have two boys, twins. What are you gonna do every weekend with the boys? Play hockey. Okay. What kind of, are they going on a cup? Yeah, they're going on a cup and I'm going to... Hur ska du lösa det här nu? Det är återvändsgränd. Follow them to the cup. What's your favorite dinner? The food? I really like... Libanesiskt. Hur känns det idag då? Det känns bra. Ja. Det känns kul. Oj, vilket fint hus. Du ska tillbaka hit om, sen om en, 3 veckor typ. Ja, så du har en liten uppvärmning. Samma hotell då? Kanske. Lite nervös. Har 4 ledigt så nu är man kanske lite i balans. Nej. Nu idag är det rock and roll bara. Rock and roll never dies. Skitbra. Vi hörs. Hej. Här har vi Jönköping. Här har vi Jönköping Voice. Vad ska du ha för någonting då? Vad tänker du när du ska handla din mat? Fikon. Fikon ska du ha? 3 för 10. Jag vet inte. Jag vill bara ha något. Någonting på base med liksom under caesarsalladen. Jag tror att jag blir sjuk om jag äter den. Nej, du kommer inte bli sjuk. Absolut inte. Du hade en coach här va? Ja, på teatern. Jag hade fan gått om jag inte jobbade idag. Alltså. Det har varit så jäkla kul att få komma och kolla. Ja, jag hoppas att det är roligt. Jag får stötta dig på YouTube. Ja. Jättebra. Ha det så bra med dig. Ha det bra. På YouTube? Trodde han att jag var Kejo? Nej. Men vi har det är YouTube nu. Det är YouTube nu. Ja, det här är YouTube. YouTube. Men jag måste ha rak hyvel. En sån här. One sensitive blade. Jag menar, jag kanske får gå till en annan affär. Vet du vad, jag kommer gå till en annan affär. Som ni såg innan så var jag och Torbjörn på Hemköp innan här i Jönköping. Vi var lite hungriga för vi hade käkat en korv. Och jag skulle köpa någon baguette. Och jag var väldigt tveksam till den innan. Jag vill bara inte bli sjuk. Jag har nu testat och ja, jag vet inte om ni ser men där ligger den i alla fall. Fuck. Så att jag är fortfarande hungrig. Den var faktiskt riktigt äcklig. Alltså den var riktigt vidrig alltså.
Vad trist tycker jag. Ja. Det blir cesarsallad. Om en timme kanske. En och en halv. Jag klarar mig. En och en halv timme. Fuck. Ja, hej. Jag vet inte varför jag skulle visa det här. Klipp! Jag har rakat mig med den värsta rakhyveln jag använt i hela mitt liv. Och jag tar på mig skjorta. Dagens skjorta. Och nu så ska Johanna knacka på dörren. Så nu väntar vi på det. Nej, men nu har hon knackat på fel dörr. Hon har knackat på fel dörr. Var det en prank? Nej. Du skrev 508. Skrev jag? Vad är jag på? 506. Förlåt. Det var ingen prank. Åh gud, förlåt. Ja, men det är klart att du gjorde det. Förlåt. Öppna en. Alltså du. En gubbe. En blottare. En snuska. En kalsinger. Nej, förlåt. Förlåt. Och jag trodde du jag bara, det här är en prank. Nej. Nej. För jag stod här nyss och sa så, nu ska jag snart knacka. Det var kanske en minut sen och sen hörde jag. Gud, förlåt. Ja. Och nu åker vi bil. Han trodde att jag ville komma in. Han trodde att du var så rumsflicka. Ja. Glädje flicka. Ja. Jönköping. Det är inte göteborgska i alla fall. Jönköping. Är inte det nära? Hur pratar man jönköpingska? Ja, jag är inte därifrån. Men då pratar man så här ungefär. Jaha, ja. Prata så här. Jag får Jönköping. Prata så här. Vi måste presentera Linus. Hej. Linus. Linus. Singel. Singel. Gå inte då. Men, ja. Hej. Hur gammal är du? Jag är 30 år fyllda. 30 jordsnurr. Jajamän. Från Gotland. Han och babben. Det är min morsa. Ja. Nu har du dragit det skämtet 3 gånger på turnén faktiskt. Men nu har du dragit det i en vecka. Ja, det har vi. Helvete. Här är ett rum. Här är ett rum. Mycket blommor. Har du fått blommor? Nej. Är det till mig? Nej. Vad står det? Grattis Jan Ors, finliga komiker. Önskar vi på Jönköpings teater. Nej. Gud vad fint. Det är inte jag. Det är skitgulligt. Fy fan vad gulligt, jag dör. Det nej. Vad heter det på Instagram? Jönköpingsteater. Ja. Vi ska aldrig gå hem. Precis. Eller ska vi vara här inne eller ska vi vara... Här är det. Vad var det för rum då? Var det Johannas rum? Jag tror det. Jaha, du har ett eget rum så därför du vill vara. Nej, jag vill vara själv. Så är det att vara ute på turné. Justin Bieber är själv. Nej, han har alla sina vänner. Nu går du och sätter dig. Nu går du och sätter dig. Blommor och sätter dig. Nej. Jag vill vara med er. Ja, du ska. Ja. Då ska vi se. Johannes, har Johannes Ryder? Ja. Johannes Ryder är komplett. Ja! Och jävlar mycket att gå! Ja! Åh, jag vill ta en nu. Vad blir det nu då? Berätta. Nu blir det en cesarsallad. Åh, fräscht. Ja, och jag ska äta den. Vad bra. Och Linus. Ja. Kolla om du kan skriva ut de nya. Alltså han pratade här i högtalaren. Hörde dig jättelite. Ja, det var därför vi hörde han. Han är... Kolla om du kan skriva ut den här nya. Ja, finns den någonstans att skriva ut? Jag har inte timman delat. Men att du så måste filera den. Så. Ja. Det blir bra. Det blir jättebra. Det blir bra det här. 20 minuter till gig. Hur mår vi? Ja, bra tror jag. Ja, det känns okej. Okay. Alltså jag är nervös men... Du har inte kört på 5 dagar nu. Nej. Du har inte kört där på 5 dagar heller? Nej, det har jag inte. Nej.
Nu är det då dags för... Och jag har stressutslag. Nej men snälla. Åh jävlar. Jag är jättenervös. Ja, jag med. Nu ska vi köra Jönköping. Jag filmar lite bakifrån. Okay. Gör det. Filma bakifrån. Ja. Okej. Okay. De här stressutslagen får ju faktiskt ta och försvinna. Usch, vad hemskt. Mm. Okej, okay, då kör vi. Peace. Hörs sen. Nu är jag klar på scen. Johanna är uppe nu. Hör man här, det lilla här. Så nu, det jag brukar göra nu, det är att jag brukar lägga mig i en soffa. Och så ligger jag här i en timme. Tills Johanna är klar. Och det är det. Jag går upp en gång varje dag i ungefär 20 minuter. Sen är jag klar. Så klart. Tack för det. Signera. Nej. Jo. Är det sant? Ska ramas in som de här. Nej. Jo. 18 i 10 21. 21. Och sen autograf. Här. Ja. Oj, det där har du. Oj. Skitsnyggt. Skitsnyggt. Shit. Wow. Vår tekniker kommer också. Se till om du ska in mot stan. Det låter liksom ett drag. Det är inte drag, det är inte, alltså det är... Det är ett drag. Nej. Vad tycker du på? Se till om du ska in mot stan. Gud, det är så. Jag gör varje stad, varje kille. Nu har vi här, kom. Ja, var är vi nu? Ifall att vi vill klippa med det här så måste vi se. Ja, nu är vi på Pictures i Jönköping. Och tar en obligatorisk eftergig-öl. Ja. Det blir ju... Många sådana, men ändå ansvarsfullt. Ja, kul, ja. Nej, men det är det. Ja. Ja. Man får ta några öl efter. Ibland kommer Edvin på besök. Ja, vi kan ju inte bara gå och lägga oss. Du är inte först då? Nej, jag är inte först. Det är sjukt. Jag satte klockan på 08:50. Ja. Ja. Nej, vi filmade mycket igår. Nej. Jo. Vi har inga sådana slow mo shots och så förflyttningar, det är bara så. Jaha, nu är vi här. Jaha, nu är vi här. Jaha. Jävlar vad jag ser ut. Ja, nu har vi ätit frukost. Nu ska vi till Växjö. Vi ska till Växjö nu. Ja. Jag måste packa ihop mina grejer. Ja. Vi hörs då. Vi hörs, vi checkar ut. Vi ses ja. Där uppe. På femman. Hejdå. Ah, nu sticker det i min fot. Va? Ja, det sticker lite mycket. Jag har somnat när jag är på frukosten. Stäng. Hej. Han är så jävla galen. Galens kompis Torbjörn. Fy fan vad äcklig jag är. Alltså jag är så jävla ful. Vi bor på olika våningar tycker jag är konstigt. Jag bor hitåt. Alltså det är tråkigt att filma så här. För att man är så jävla, jag är så jävla ful utan smink. I alla fall just nu för att jag har dålig hy just nu. Men alltså ni kommer ifrån. Man är fin utan smink. Ja, man kanske är det vissa, men jag är inte det. Jag är pissful utan smink. Och det måste man ändå få säga, tycker jag. Med smink. Helt okej. Okay. Alltså. Utan smink. Inte as. Fin. Men okej. Okay. Då ska jag försöka packa ihop det här. Jag har ju råkat. Alltså det här som är fel med mig. För jag bara slänger upp saker. Alltså. Ni ser ju hur det ser ut. Väska. Det är väska där, det är väska där. Där är jacka. Ja. Jaja. Vi hörs om ett tag. Puss och kram.
Då är vi här med Växjö kommun och deras barnbuss. Ja, vi får en liten... Vi vill se lite saker när vi är ute på vägen med, helt enkelt. Så nu har vi då... Det är slottsruin. ...sökt upp. Har du låst bilen? Nej. Nej? Hallå? Jag tror att du måste vara närmare. Va? Nej. Jo, den har ingen... Va? Ja, vad sjukt! Så då, nu är vi då här. Och nu är upp och ner. Men det... ruinerna. Ja. Och det står att det är stängt. Men hur kan det vara? Linus är från Gotland. Jajamän. Aldrig sett den. Jag bor ju bland så. Ja. Jag men nu är vi här. Nu är vi här. Nu har vi kul. Ja. Nu leker vi. Ska bli. Men för att det är också en vallgrav. Det är ju på riktigt, det är ju riktigt slott. Jaha. Men vad fint. De hade ju inte hänglås på den tiden. Det är ju... Nej. Ja. Hej. Hej. Kan du säga något? Vi är i Växjö hotell nu. Och vi har precis checkat in. Hallå? Ja, man öppnar själv. Återigen en säng som Johanna kommer gilla. Fruktansvärd utsikt. Fläkt om det hade varit sommar. TV. Eller flat screen. Jajamän. Nu är jag på hotellrummet. Ett jävla superrum har jag fått. Så trevligt. Här är väl då toaletten på. Och jävlar vad stor den var. Oj vad trevligt. Ja. Här. Hej. Vad bra jag filmar. Ljust och fräscht. En etta i söderläge. Ja, väldigt trevligt. Vi kollar ut om vi ser. Här har vi Umami grill. Rätt utanför. Och lite saker. Stor säng. Stora kuddar. Jag hatar ju att bo på hotell. Det är det värsta jag vet, men jag är hemma tjej, så att, helt fel jobb egentligen för att vara hemma tjej. Men, det här blir otroligt. Nu ska jag ta en dusch och chilla lite och sen gör mig i ordning, för sen är det show klockan 6 och nu håller jag för micken, tror jag. Show klockan 6 och klockan 20:30. Så det är dubbla shower i Växjö idag. Vi ses sen! Hej! Wow, yippie-yay! Välkommen till min show idag. Ja, berätta då. Nu är vi Växjö teater. Och ska testa... Ja, jag är här nu. Ljudet. Ja! Soundcheck. Och det betyder att Linus kommer komma ut. Linus. Där kommer Linus ut! Kristina från Vilhelmina. Nej, guld! Jag såg det, du såhär. Ja, jävlar, det är ljus. Hej och välkommen till Mukbang. Ja! Hej! Hej! Vilken dålig, man ser liksom inte vad det är vi äter. Nej, det har inte så rakt framifrån liksom. Jag äter yakiniku. Jag äter någon teriyaki med ris. Yakitori, ja. Jag vet klassisk inte japansk rätt, såklart. Så. Hej! Hej och välkommen till Mukbang. Så dricker jag en raspberry energidryck. Smakar pim. Och jag dricker Caribbean. Oh, smakar så gott ju. Pirates of the Caribbean. Mm. Okej, vad ska man prata om då? Är det inte bara att man jag har sett på så... Vem är som, det är någon som brukar köpa... Lina Alborg som brukar köpa typ McDonalds med sin familj. Eller så Max. Brukar jag sätta en gång eller? Ja, det går. Ja. Gud, varför gick inte det så bra? Har du någonsin gjort det? Nej. Jo, med Max. Hade du livesändning? Mm, men det var ju... Det var ingen mukbang, det var bara en test. Nej, vi testade grejerna. Vi testade Max grejer. Ja. Det är ju lite när man är ute på
turné. Det är inte många som har varit det. Det är inte så pionjärer hur det är. Men maten. Mm. Man äter ju väldigt dålig mat. Ja. Det bästa är frukosten. Mm. Oh. Mm. Den är otrolig för den är varierande fräsch. Mm. Annars känns man bara, vi sitter ju bara en bil här dagarna. Ja, och sen så kommer man fram till stället och så kollar man på Google Maps och alla restauranger ute, det är alltid så specialiserat. Det är indisk, det är thai, det är burgare, det är pizza, det är pasta. Ja. Det finns aldrig någon ställe som är så, här har vi lite vanlig mat. Nej. Typ. Och här har vi honom! Linus! Linus! Oj, hej. Det är mukbang. Är det mukbang? Ja, det är det längsta segmentet i hela frågan just nu. Det är helt oklart. Vi håller på och fyller ut. Så det kommer med 10 minuter så kan jag få 5 spänn i annonsintäkter. Ja. Kommer vi ha spons i den här vloggen? Jag vet, Alexandra skrev till mig. Hon sa, det första, kom ihåg att vi måste prata om er YouTube-kanal. Vi gör oss 2 i en video nu. Det här är, vi kanske kommer göra en video om 3 år igen. Ja. Ja. Och året tänkte jag. Ja, men glöm inte att prenumerera, glöm inte att subscriba. Och kommentera. Tryck på den här lilla notiserna, så du får notiserna lägger upp. Lämna en fucking kommentar. Ja, kommer jag känner, TikTok, jag känner mig som fucking Leonidas mannen. Vem säger det? Hej, hej! Vem säger det? Vem säger det? Johannes Leonidas. Jaha, nej. Så fucking flying Leonidas mannen. Nej, fuck. Fuck! Lägg in det här, den som klipper. Okej, okay. Det är någon av oss. Det här är hälften var också. Linus kanske kan klippa. Ja, tror jag innan det. Du har inte så mycket om. Du är ute på scenen. Nej, det är för sant. Det är för sant. Faktiskt. Mm. Ja. Nej, så nu är vi på Växjö. Vi är i Växjö. Mm. Mm. Och dubbla gig. Ja. Ena gig börjar snart. Vi har det är jättesnart. Om 40 minuter. Åh, det är insläpp om 13 minuter. Ja, det är jättesnabbt då. Oh, fuck. Så att. Vi har 2 shower idag. Mm. Oj. Tror du att vi ska på showen? Ja, jag skulle faktiskt kunna göra det. De känns lite piffade. Ja. Eller så ska de på Anders och Måns typ. Eller bara gå på så Pinchos. Mm. Mm. Pinchos kväll. Drinka. Vi pratar om maten som man äter ut på turné. Mm. Du har ju varit på turné jättemycket. Jättemycket. Vad åt ni med Vajse? Med Vajse-gänget. Ja, vad åt ni då liksom? Linus är ju då. Du, ljus och ljud, har vi sagt det 15 000 gånger? Ja, typ alla gånger vi har sagt det. Ja. Ja. 15 000 gånger. Mm. Och varit ut med Andreas Weiss. Andreas. Idolprofilen. Ja, bland annat. Mm. Ja, nej, men vad åt vi då? Vi åt... Han känns som en hälsokille dock. Jävel vad han har sallad på sin rider. Ja. Ja, fast... Jag vet inte ändå. Det var jävligt blandat alltså. Mm-hmm. Det var liksom så här, allt ifrån vi käkade någon så här trött Kina-buffé i Luleå till att man stannar på det var så här mysiga ställen på vägen som har så här husmanskost. Ja, men det är det jag vill stanna på ett värdshus där de har så tandbiff, löksås och lingon. Ja, exakt. Det finns ju typ inte det någonstans. På Rasta. Mm. Sommar. Ja, men det var lite så och sen så klart det blev liksom så här burgare någon gång. Lite då. Ja. En korv. Vi har ju alltså det är ju bra ätit korv, hamburgare. Oj, varför ekade det så mycket? Det. Korv och hamburgare. Vi har inte ätit. Vi har inte hamburgare en gång. En gång bara. Och det jag tror att jag överdelar det här nu. Att vi... Men det är ändå jobbigt varje gång vi ska välja mat. Ja, det är det. Åh, vad det är jobbigt. Ja, men att det är... Ja. Det är ju synd att man inte får synd. Och vänta, nu vi målar in oss i fucking hör nu. Alltså det är... Man hade bara, vet du vad jag tyckte var kul? Skönt att vara hemma. Ja. Ja. Laga en måltid. Nej, men om vi kunde få ett kök. Mm. Nej, jag har inte orkat det heller. Nej, det hade vi absolut inte gjort. Vi lämnar det samtidigt. Skitsamma, det är jättegott att få äta mat. Ja, tack. Det är gott. Ja. Ät vad ni vill. Ät vad ni vill. Alltid. Mm. Ja. Vi får det som citat. Citattavla. Ät vad du vill, alltid. Det är det som kommer vara på thumbnailen. Ja. Det är bilden vi tog förut. Ja. Ja. Jag tyckte om den här maten då. Mm. Jag tyckte om det. Mm. Du tyckte inte om det. Det var lite slimy. Var det slimy? Mm, jag hade gärna haft det med yta. Jag tror att du hade gillat det här mer än det här. Jag tror jag så. Mm. Det var lite slimy också, men ändå. Nej, jag gillade det. Jag tycker det är tråkigt. Men du måste blanda allt. Varför det? Man tar ju lite av varje. Nej. Nej, det ska se ut som skolans risotto.
skolans risotto. Så köttfärs och ris. Skojsbär. Vet du vad jag blir så fucking sugen på maten? Okej. Paprika i ugn. Fylld paprika. Så du såg hon, du såg hon. Astrid! Ja. Astrid! Ja. Jag älskar henne. Ja, jag är jättesugen. Ja. Då känner jag verkligen hemlagad. Och så kan jag ta osten på och säga. Och hon får det och säger såhär. Det är så gott. Ja. Bara, ja. Ja, vi ser. Vi älskar Astrid. Vi länkar receptet här nere. Ja. Men det är så ätit det, men det är så gott. Ja, det är så fucking. Alltså det är så. När jag var liten började gråta en gång för min syster sa att vi ska göra fyllda paprika. Din syster? Min halvsyster. Ja. Varför började du gråta? För att jag hatade grönsaker. Och så sa hon så, hon var vegetarian. Du hatar fortfarande grönsaker? Nej, jag har ätit massa gurka. Nej men så. Och då hon var så familjens enda vegetarian som var på besök. Och så skulle hon göra. Fråga mat och sa hon. I kväll är fyllda paprikor. Förstört. Gråt. Nej. Det gjorde jag när mamma skulle göra carbonara. Det var min favorit när jag var liten. Men den var så fucking äcklig. Jaha. Alltså den var så jävla vidrig. Så jag kan inte äta carbonara längre. Är det så? Det är svingott. Nej, alltså jag kan... Vi får inte bara prata om vad man ska ha i, men vad gör hon då? Nej, men du vet, hon hade så stora lökbitar i. Det är ju inte makaronilåda. Nej, men det var typ makaronilåda. Fan, jag saknar makaronilåda i skolan. Ja. Jo. Vet du vad jag saknar i skolan? Nej. Pasta och den här skinksåsen. Nej, jag tänkte precis. Nej, för den spydde min bror upp en gång för att bli förbär. Ligga runt i air condition systemet, kom tillbaka varje kvart och spyga skinksås. Ja, men jag också, det var ju... Va? Jag tyckte det var så god! Det är som mjölk, skinka och redning. Men vet du vad, jag ska säga en sak nu. Ja, säg det. Jag ska berätta en sak. Okej. Att när jag gick i låg- och mellanstadiet, vi hade ju alltså en egen kock på vår skola. Mm, vi med. Ja, men alltså en kock. Aha. Alltså a real one. Alltså inte en matant, utan she was a chef. Okej. She was a fucking chef. Mm-hmm. Alltså hon var king på mat. Mm. Så hon lagade ju, alltså lagade ju, gjorde ju om skolmaten. Alltså, hon fick liksom råvara så här, kan jag piss? Men hon gjorde guld. Ja. Guld, åh Kristina. Kristina. Karin hette hon, shout out till dig Karin, du var otrolig. Vi länkar hennes LinkedIn här. Karin på Brantåda skolan i Västerås. Jag vill ge... Jag kanske ljög nu, men alltså jag tror att det var så. Jag vill säga att Abdul på min skola var också det. Han bakade, väldigt gott bröd i långpanna. Oj. Till fritids. Ja. Också han är tjejt som gjorde den här risotton. Nej. Den var inte topp, men fan. Kassla skit. Vet du vad jag fick en gång? Ett trauma från när jag gick i skolan. Jag hatade morotsoppa mer än allt. Morotsoppa? Ja, jag fick morotsoppa i skolan. Och det var det värsta, värsta jag visste. Alltså morötter typ. Mosade morötter. Ja. Och jag hatade att jag kunde inte äta det, jag fick det ändå i skolan. Och jag tog så pyttelite och var så här, jag kunde inte kunna äta. Då kom det fram en mattant. Och tog en sked. Tryck in i munnen. Skämt! Nej. Det är våld. Det är faktiskt ett oralt övergrepp. Mm. Det gör att du får svårt att äta. Varför äter du inte? Ja. Jag bara, men jag gillar inte det här. Hon bara, det gör du visst, lägg av. Jag bara, men jag tycker verkligen om det. Det är inte okej. Nej, och... För att det enda, för min mamma var alltid såhär, du kan inte komma och säga ett sånt, alltså, att mat är äckligt typ skolan och sådär, utan du ska vara glad för att du får mat. Nej! Hej! Målet så gott, okej. Att jag stör mig på maten. Men nu, de står här och tuggar. Mm. På offline. Mm. Jag har messat, jag har inte något svar ännu. Vi gör liksom, så vi tar med dem ut på framsidan. Så tänker jag att när du har fått svar och hon är... Ja, jag fick svar nu. Okej. Det står att det ligger en manual i ytterfacket. Ja, den har vi hittat. Mm. Varför med att det behöver internet, men tror att de kan ansluta till 4G-nätet? Det är som telefonen. Jag känner mig som en idiot. Det är du inte. Nej. Det är du inte. Jo, nu. Nej. Nej. Jag skickar den här. Kan jag kolla den? Är det Android? Det är Android. Mm. Jag tänkte försöka testa liksom med offline då. Mm. Men precis. Jag har något svagt minne av att Silla hade dem på Linnéteatern. Ja. Man fick stå med dem i fönstret för att de skulle få kontakt. Och då måste hon ju ha köpt dem på inte husets. Det kommer man, vi kan ju logga in både du och jag på kommunala. Ja. Där. Ja. Ja. Right.
jag ta tillbaka dig? Ja, för all del. Jag tycker så synd om den, jag vill inte ens bara äta i fred. Nej, du, det är bara skönt när det kommer in lite det nya människor. Det är ju vårt, liksom kommunens gästnätverk. Ja. Till att... Har den här uppföljning? Ansluten i Växjö här, ska vi se. Nu är den ansluten här också. Nu blev det sånt halleluja moment. Är det folk ute i foajén? Vet inte om det ens var där. Men det är det två. Ja. Jag ser ansluten där eller ansluten. Ja, jag vill äta de andra två. Så. Har du med gurka? Så. Två. Du gör inte det. Men gurka gillar jag samma där med också. Du gör inte det. Nej men. Nej. Jo. Jag gillar sallad. Det är gott. Jag äter sallad. Jo, hemma. Jag äter sallad, jag är hemma. Så där kan jag ibland hamna när jag är hemma och äta så jättesnabbt. Och det ser ut som att man märker, jag är så stressad. Ja. Vad sitter jag på det? Jag har typ fått maten precis. Jag har typ inte öppnat Netflix. Jag äter så snabbt nu. Jag smakar. Ja. Så sitter man såhär. Ja. Ja, så sitter man så. Och då mår jag så jävla dåligt. Då mår jag så fruktansvärt dåligt. Ja. Usch vad hemskt. Usch. En liten böna. Bun? En liten bun? En liten bun? Okej. Vilken hall? Ja. Det skulle i alla fall fortsätta vara att hon tryckte in en sked i min mun och tvingade mig att äta morotssoppa. Soppa på min skola, det var alltid så, de hade bara anställt pannkakor och då tog man en sked och så smetade man runt så här. Så att det såg ut som att man hade tagit med soppan man hade gjort. Och sen jag tar soppa. Och sen så fick man pannkaka. Ibland kom det folk som skvallrade. Men ja, det var allt för mukbangen. Det är 13 minuter guld content. Hejdå. Kul! Ja! Framförallt kul! Visst var det? Vissa grejer, det var någonting... Vissa grejer som kanske inte flög som... Det är olika! De på alla ställen! Men det var väldigt roligt, de var väldigt med från början. Hur länge körde jag? Du körde i 55. Ja, men det är ju typ så. Ja. Det gick ändå bra, den 911. Det är jättebra. Det var jättekul. Jag började skratta. Ja, men det var det som var kul. För du var ju själv överraskad. Ja, jag blev så överraskad med vad jag gjorde. Jag visste inte vad jag skulle göra. Ja, ja, hej då. Nu ska vi köra andra gigget. Ja. För kvällen. Väskja. Så jävla klassrumskänsla här inne. Ja, det är det verkligen. Oj, okej, följ med nu. Han är lite nervös. Ja. Han är bakom scen. Där ute sitter ni. Som var på showen då. Ska jag försöka filma. Där är senare fan. Vi hörs efter. Puss. Då har vi en debriefing här idag på Olles, som vanligt. Ja. Ja. Det är standardstället Olleris. Igår var det Pitches, va? Ja, det var det. Ja. Det blir alltid en öl efter. Ja, och så tittar vi alltid på hockey. Ja. Hockey. Hockey. God morgon. Jag tror inte att vi har sagt god morgon idag. Gud, den här spegeln är ju sanslös. Jag håller på att packa ihop mina grejer. Och vi ska nu, eller jag ska checka ut.
Och jag liksom gjorde illa mig. Alltså jag råkade köra in, om ni ser, i det här fingret så råkade jag köra in ett örhänge under. Alltså jag gjorde så fucking ont. Skit. Alltså jag tror jag kollade på våra vloggar igår lite snabbt. Bara såhär, fuck vad dåliga vi är. Men ja, nu ska vi åka till Malmö. Vi ska vara där 2 dagar. Idag och imorgon, så vi sover 2 nätter faktiskt. Det ska bli skönt att slippa hålla på och, ja, packa om och packa upp och ditt och datten. Så vi är där i 2 dagar. Så det kommer bli skitkul. 3 shower ska vi göra. Men vi ses nere i lobbyn. Ska jag säga. Förlåt. Tjena. Jag är så trött på att vara skulle nu. Ha, ny dag, ny resa. Nej, okej. Okay. Nu kör vi. Nu kör vi. Hej gänget, nu är vi i Malmö. Jag ska visa er utsikten, för den är faktiskt otrolig i det här hotellrummet. Kolla! Malmö! Är det där bron till Danmark? Eller går det en bro över till Danmark? Ja. Jag stänger av innan det blir skämmigt. Det är exakt vad jag vill säga. Jag är så jävla dålig på det här. Men sova lite kanske, jag ska duscha, göra mig i ordning och fixa mig inför kvällen. Kommer bli jävligt, jävligt roligt. Ja, vi hörs sen helt enkelt och drar en tavla. Yay! Här har vi Mikael Tillman som producerar, eller producent. Producent för showen. Berätta hur framgångsrik du är. Har du vloggat någonting idag? Jag har vloggat så mycket. Har du? Ja, vloggat på hotellet. Jaha, men då vloggar jag sen när du kör. Vloggat från utsikten. Okej. Ja, vi har nyss haft första giget i Malmö. Succé. Ja, succé. Otroligt var det. Du visste! Nej! Du visste! Nej! Är du full? Nej! Nej! Jag gör inte det! Nej! Vad vill du att du ska göra då? Det här blir ju trovärdigt! Nej! Nej, jag är inte. Nej. Vad är det här? Vad är det här? Dansa. Nej. Torbjörn, dansa. Nej. Nej. Stopp, säger min kropp. Vi vill inte stå där. Vi vill inte stå där. Jag har kommit till stället, jag är inte på ett keps. Så jag sätter på mig kepsen direkt. Det är Linus keps. För han blir tillsagd. Ta du kepsen? Och jag bara, då tar jag den. Så jag har den. Nu kommer Johanna. Men jag vill bara inte ha en person som försöker att spela på Spy eller på Sömmen. Du har inte sagt det? Nej. Nej, vi är på kol och... Det är fruktansvärt musik. Det är vi på kål. Wow. Vad? Vad är det för ton? Ska vi gå nu? Nästa gång kommer vi med stor hatt. Stor hatt? Så stor du bara får ta. Stor keps. Alltså det... Om du lovar, om du verkligen lovar kommer så stor. Förlåt att vi gick så himla snabbt. Men det går snabbt hela tiden. Ja. Det går som att vi alltså springer ifrån någonting. Ja. Åh. Oh.
har du den? Det är min burgare. Har du inte ätit den? Nej. Jag hann inte. Okej. När kommer du ställa klockan? 10 tror jag. Jag med. Ja, 10. Jättebra. Det är jag. Vi ses imorgon. Hejdå. Hej. Jag är på väg till pizzerian. Häng med. Mm. Ja. Mm. Har du vloggat idag? Nej. Jag har vloggat pyttelite bara. Oj, du kunde inte välja vilken du ville ha. Nej, jag tog 2. Jättebra. Gott. Jättebra. I vinglas. Too soon, kan jag känna. Men jag går in på samma. Ja. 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 Men visst är eran grej är... Ja, precis. Hej! Nu är vi framme. Vilken kväll! Kväll! Otrolig! För fan, om folk som är från Malmö har varit i showen i Malmö, kolla på det här. Våra 3 bästa gig på hela turnén, bästa publiken. Magiskt. Alltså, ja. Jag är mållös. De blev gjorde läslift på Rapid, tror jag man säger. Ja. Rapid Brow Bar i Malmö. Otroligt och otrolig tjej som gjorde det. Så tack till er för att ni löste. Fransarna. Annars hade det inte blivit någon show idag. Nej. Jag känner mig instängd. Det är så, den här jackan liksom går alltid upp. Så, den går upp i ryggen. Jag känner mig som fast fängslad och som har säkerhetsbälte. Okay. Jag ser så fucking fly little Midas, mannen. Ja. Gud, jag filmar inte ens mig själv. Men jag ser så jävla äcklig ut idag. Nej, men... Jo, med min hy. Jag kollar så här. Kul. Ja, det är lugnt. Jag ser helt sjukt. Nej, det gör du inte. Vad äter du? Jag äter whisky-köttbullar, heter det. Mm. Med, jag har lärt mig att sånt här på puré man får, man kan aldrig göra sånt där hemma. Nej. Det är bara det är hälften smör och hälften potatis. Alltså, det är så, men det är så gott. Ja. Då är hon klar för idag. Där tackar hon. Tackar, oj oj oj, tack så mycket. Underbart. Det är prayer hands. Och oj oj oj, hon ber. Hon ber på scenen och hon är så tacksam. Wow, och det är kyssar. Hon gör kyssar. Hon applåderar publiken för de har varit så duktiga, det har de. Pussar, pussar hit och dit. Och vink, vink, vink. Åh, titta. Hon har varit så duktig. Så duktig. Och ska hon ut igen? Ja, hon går ut igen. Vilken grej. Hon har planerat publiken igen. Äsch, äsch säger hon. Säg äsch. Wow, vilken grej. Kommer hon tillbaka, tar en klubb. Ah, wow. Vilken grej. Vilken grej. Wow. Grand Hotel i Lund. Fucking flying in Lund. Vi är på Ved i Lund. Ja, och här kan vi alltså konstatera att vi har en situation där. Vi dricker alkohol. Nej. Nej, men det är ett hotell. Nu går vi in och kollar. Det är ett härberge. Kom nu. Det kommer AIDS överallt. Nej, men... AIDS, nej, men... AIDS. Nej. Nu kommer Linus också. Okej, men det var inte så farligt. Det var inte så farligt. Yeah. Nej, det här var mycket bättre än igår. Draperi. Är det äckligt med draperi? Det är bra. Är det med draperi? Jag tror att många som har duschat i det draperiet.
Ja, oh, vad ser du här? Ja. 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 Ja, så stavas det. Det stavas så? Ja. Okej. Okay. Kristians. Ja. Kristians. Stad. Nej, inte två S. Kristianstad. Då är det brunch på Circle K idag. Ja, då är det brunch. Mm. Du har också köpt brunch? Ja, jag har köpt Oj, de har Kjell & Company här. Vad roliga de är. Åh jävlar, jag blir livet nu. Du såg inte det? Nej. Jag har en gylf upp en hel avtal. Hur lång t-shirt har du? Ja, den går ju över, men ibland så... Ja. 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 Nej. Jag tänkte att du får fråga på stories nu. Har jag haft det? Var det någon som såg om... Har du såg en gylf på första raden? Ja. Fan vad hemskt. Inget jag tänkte på. Det är typ det sista jag gör när jag går på scen. Kolla gylfen. Ja. Men det har aldrig hänt mig förut. Nej, det är inte mig heller. Men jag är så inte på. Jag gick ju för sig på toa direkt när du var på scen, så gick jag upp toaletten. Men det tar upp gylfen då. Ja, du var nervös kanske. Men hon bara, jävla vad hon heter. Vet du vad jag tror att det är också? Jag hatar när folk sitter så fucking nära. Sitter jättenära. De sitter för nära. Alltså det blir liksom inget... Jag tänkte på den här riggen också, att det är så här stolarna, de är verkligen så här, satte så här. Ja, det var väldigt idag. Jag hatar det. Varför är det så? Jag vet inte. Man ska ju väl smäcka in så mycket folk som möjligt också. Säljer man slut, då ska man fan sälja slut. Det är ditt fel, Johanna. Nej. Åh, vad jag vill att den här andra showen ska bli bra. Det kommer den göra. Det är det som är det sjuka. Vi ses efter den andra. Ja. Exakt här ska du sitta då. Okay. Exakt så här ska jag börja jag filmen. Ja, mig för ner. Och vi ses om 2 timmar. Hej då. Balsamspray och grejer i mitt hår för att det var kaos. Ja. De som tittar på den här videon, de blev ju lämnade igår efter första giget. Sen skulle vi så det har inte hänt. Nu är vi ju i Linköping plötsligt. Det är väldigt hopp. Det gick väldigt bra igår i alla fall. Andra där. Andra gick bra, första gick skit. Ja, men hade vi filmat dig andra, då hade du sett väldigt glad ut. Ja. Vi skulle göra en jävla bra övergång där ju. Ja. Andra var otroligt gig. Jävla vad kul det var. Ja. Alltså otroligt. Tack för det. Alltså ni första var så toppen, men alltså ja. Andra var... Det var att ta på. Ja, eller snarare, stämningen gick att ta på. Det kanske är det man säger. Ja, absolut. Och nu är vi i Linköping. Ja. På Linköping konsert och kongress. Ja. Och vi har fått lasagne. Ja. Alltså jättegod. Jag älskar lasagne. Ja. Det är typ min favoritmat. Du har fått en fint bud från Ica Signalen i Linköping. Gullis. Jag har kommit dit med en korg med massa grejer. Det är alltså... Det är öl, det är choklad, det är chips, det är jordgubbar. Men framförallt så är det en korg, det tycker jag är här. Ja, man har inte så många korgar. Nej. Då säger vi god morgon här från Linköping. Vi gick direkt bums i säng igår kväll. Då drar vi på frukost, ska vi se här. Var kort korridor. Och här står Linus men ingen Johanna. Hon har inte kommit ner. Nej. Har du drömt konstigt i natt? Jag vaknade av din poddinspelning. Förlåt. Det är fredag. Vlogg, nu är vi i Göteborg och ska snart gå till teatern, Lorensbergsteatern där det är. Idag är 2 gig. Johanna är uppe på sitt rum. Hon ska komma ut ur hissarna som är där borta. Oh my god, there she is. Okej. Okej, här är hennes torsdagslook. Okay, what are you wearing? Who are you wearing? I'm wearing 80s. Yeah, 80s. I love her. Love her for what she's done. Vad är det du håller på med? Soundcheck. Ja. Yeah. Det är transparens till vloggen. Ja, nu fick jag lite här eller? Nej, kan jag få lite här? I wedgen. Hallå? Ja, det fick jag lite. Då är vi i logen i Göteborg. Johanna har direkt gått till Nockokylen. Finns det Nocco?
Ja. Finns det min raspberry? Finns det min raspberry? Ja. Åh, oh, vad gott. Oj, mitt hår. Jättefint. Jag ska ju fixa till mitt hår. Ja, är det någon som vet? Oh, om Johanna Nordström ska. Jag är faktiskt hungrig. Ja. Jaha, åh, här kommer hon! Johanna Nordström! Då är vi klara i Göteborg för idag. Ja. Ja. Ja, det var kul. Ja, toppen. Yeah. Nej, men det gick toppen. Och imorgon. Det är det sista giget i Göteborg. Ja, vi ska på spa. Ja, vi ska på spa imorgon. Ja, vi ses i taxin på väg till spa imorgon. Ja. Det blir jättebra. Hejdå. Godnatt. Och spa på engelska vet vi alla heter. Spay. Då är vi inne. Ja. Hej bloggen, vi får inte filma här inne. Så nu slutar vi med det. Hejdå. Hejdå. Okej, då har vi. Nu är vi ute. Är det skönt? Ja, bra. Ja, nu är det bra. Nu är det bra. Nu stänger jag kameran igen. Ja, hejdå. Ja, då går man från varmt till kallt. Oh jävlar. Oh, det sticker till. Ja. Ja, såklart. Vad sa du? Johanna, vad heter du? Gör du? Nej, vilket fint namn. Vad heter du? Schysst. Du jävlar. Jättekul. Åh, toppen. Tack själv. Tack själv. Här är det bra. Jag tycker det var jättekul. Ja, gulligt ju. Men det är ju så konstigt för att... Jag förstår egentligen inte att det går, för hur kan man övertyga någon att det är... Äkta. Nej, men alltså att det är den personen. Ja, så kommer vi tänka om selfies här, snart också. Det här är Zlatan. Så, så kommer vi tänka om selfies om 10 år också. Tror du? Vad gör man då? Sån NFP. En stor kyss bara. Ja. Stor kyss. Hångel. Ett hångel. Snälla, få ett hångel. Ja. Jag går inte fejka ett hångel. Johanna, kan jag snälla få ett hångel? Ja, självklart. Ja. Ja. Nu har Kajsa, Klara och Edvin kommit hit, en överraskning. Jag behöver tala hemligt nu i en vecka. Men det är roligt. Bra på det här. Nej, men det känns som att du kan. Det känns som att du är bra på det här. Det var verkligen, alltså det var, du var så, massa extra snabba grejer, så jävla bra. Du var verkligen fire. Hej! Ja, vad händer? Det är vloggen. Ja. Hej. Vloggen, säg hej till vloggen. Hej vlogg. Hej vlogg. Ja, vad händer? Alltså, du har sett världens bästa show. Verkligen. Alltså, det var amazing. Körs, har du rutnät på? Ja. Så man vet att det är rakt. Ja, men precis. Alltså det blir så jättebra. Fantastiskt. Ja. Härligt. Johanna, kom ihåg det. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi gå och äta på... Vi ska dricka te och sova. Ja, exakt. Ja. Kolla, you. Kolla. Vad heter restaurangen? Jag har glömt. Kimchi. Sherry Lee. Nästa Kimchi. Här i Göteborg. Det var bra. Det är en väldigt bra ny restaurang, tror jag. Den är helt sprillans. Ja. Kolla, vi Stiga har bokat. Oh. Ja, men vad mysigt. Säg hej då. Jag är nöjd. Med gigget? Ja, jättenöjd. Det är din sista. Ja, men jag kommer tillbaka i Södra Teatern. Känns kul att vi var överraskade. Ja, det var vilken glad överraskning. Och du har blivit så bra på att hålla hemligheter. Ja. Vadå? Vilken resa har jag gjort? Tricket är att inte säga någonting. Ja, det är helt. Men gud, du har bajsat. Jag har bajsat idag. Ja, det är det. Här har vi en fisk. Vad tror du att den kan vara värd? Alltså så... Om jag säger till dig 25 000 kronor. Förlåt, det är så högt. Är det en skybar? Nej, men alltså, förlåt. Var är Liseberg? Där är Ullevi. Det är choklad, Johanna. Är det Gotia Towers där borta? Nej, nej. Ja, vart fan är Gotia Towers? Vi har fått fel marken. Där. Ser ni där? Åh, kolla. Så fina. Mm. Och den där masthuggsmasten, eller vad är det? Masthugget! Vad heter masten? Ja, det är ändå... Hansson! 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 Hansson
Vi är på Cherry Lee i Göteborg på Avenyn. Det är så trevligt. Vad heter det? Dårhus. What? Nej, du är jättesnygg. Vad tycker du det? Vet du vad? Ja. Du är jättesnygg. Tycker du det? Rädd för hissar och sånt där. Ja, vi alla. Nej, okej, för den kan så här, den fastnar inte. Men jag kan låsa lite och sen åka ner och hoppa lite. Är det kaffebaren? Gud, vad härligt. Det kunde varit sämre. Så någonting. När går taxin? När går taxin? Imorgon klockan 11.30. 11.30? Ja. Vad är klockan nu? Jag vet, 2. Det är youtuber. Får jag vara med i Fille youtuber? Jag är skittrött. Jag kommer gå hem nu. Godnatt. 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 Se hit i vloggen. Hej vloggen. God morgon. Nu är vi på väg någon annanstans. Och jag ska till hem. Jag är klar på turnén. Och ja. Superbra. Ja. Gothenburg got me like. Göteborg. Nu ska jag Linus. Nu ska vi Gävle. Gävle. Ja. I två. Din väska. Ja, min väska. Förlåt. Förlåt. Så ska vi se. Hej. Hej då. Så nu säger vi hej då till vloggen. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och likea videon. Ja. Hej då. Ja, jag filmade en del igår. Det har alla tittat på nu redan. Okej. Ja. Puss och kram. Hej då. Hej då.